Här på Helsingborgs museum har vi en hel del föremål från H55 som har kommit till museet under olika perioder. Och fortfarande än idag så registrerar vi föremål och plockar in föremål från H55. Vi ska titta på lite föremål här som fick ett stort genomslag under H55. Och det är föremål som har blivit någonstans av stilikoner i den svenska formhistorien. Och alla känner vi ju till Stig Lindberg som är en av dessa ikoner. Formgivare som har under den senaste tiden fått ny uppgång igen. Under H55 så tillverkade han en matservis som hette Therma. Jag ska plocka fram och visa lite av denna spännande servis. Här ser vi bland annat ett litet stekjärn eller ugns form kan man kanske säga. Och det som var så sensationellt med Therma, det var ju att det var tillverkat i ett material som heter novalit. Och det är ett, vad ska man säga, ett flamsäkert material. Och det är också, tål också stora temperaturskiftningar. Så att tanken var att man skulle kunna plocka det här ugnsformet direkt ifrån ugnen med maten i och sätta den direkt på bordet. Och till Therma så tillverkades också en annan servis som vi också känner igen. Spisa ribb. Och det ser man ju bara här att de är väldigt tjusiga tillsammans. Och det är också Stig Lindberg som formgav spisa ribb. Och det var för Gustavsbergs porslinsfabrik som både spisa ribb och Therma tog fram. Man kan ju säga så här att det handlar ju om det nya svenska hemmet som funktionellt. Man skulle underlätta i köket. Och Therma framförallt är ju verkligen ett bevis på det. Det gjordes förutom sådana här ugnsformer så gjordes det ju kannor och grytor av olika slag. Den typen av servis som är i kontakt med varma ytor.